Han hamnade lokalt i Dalarna. Jag blev nog kvar sen. Och gick Finlandsbanan och gick på Borlänge, Mora och så vidare. Fram till 1980-talet. Som tog sig trafik. Tillförlitliga lok fungerade bra. De blev sen grunden till T43 som är alltså nästa generation på 209 som står där borta. Som anskaffades i ännu större antal. De här luken har alltså en tolvcylindrig GM-diesel på 1445 hästkrafter. Loken väger 84 ton och har den största tillåten hastighet av 100 km i timmen. Så den kan användas både i persontrafik och godstrafik. Ja, sin tolv station. Hör du låten?